Tjena och välkomna tillbaks. Nu är vi uppe i avsnitt 9. Lite omkastningar, men idag tänker jag snacka YouTube. Vad man kan göra, inte göra, vad jag har lärt mig på de här 2 månaderna. Så jag är på väg ut i skogen och ska gå en liten promenad med hundarna. Tänkte prata lite om mina känslor och erfarenheter där. Så häng gärna med i dagens avsnitt. Ja, kul att ni är med igen. Det är tätt mellan avsnitten nu. Jag tycker det är så otroligt roligt. Men om ni hänger med idag så ska jag prata lite om det. Och sen så tänkte jag gå en liten promenad i skogen med hundarna. Det är ju så otroligt fint väder här i Sverige just nu. Ja, YouTube. Fascinerande. Som sagt, min dotter och jag pratade om det här för typ 3 år sedan. Och nu är vi igång. 2 månader har det här rullat nu. Jag tänkte dela lite bara om så här, idéer och tankar kring det här. Vad man bör göra och vad jag har lärt mig. Och för det första vill jag säga att en stor inspirationskälla. Alla dessa Jocke och Jonna, Anjo, Krippa. Det är klart, det har varit mycket tjafs där och så, men otroligt imponerande filmat, otroligt imponerande dramaturgi, allting. Jocke och Jonna superproffs, man blir imponerad. Hur de får ihop det och hur de faktiskt har 1 miljon människor som tittar på dem, det är helt otroligt. Även Anjo då med sin studio och allt där, det är riktigt häftigt att se. Och stor inspirationskälla, så tack för det till er. Men jag är ju så att jag brukar börja kanske i fel ände med saker och ting. Och det här var verkligen så. Jag beställde merchandise, 200 stycken tröjor och så vidare. Och jag ska bara köra ut här så. Och tänkte det här är jättebra att dela ut dem och så blir det här jättestort. Men så funkar det inte riktigt YouTube. Så jag får backa lite där. Men jag har faktiskt massor av tröjor och grejer kvar. Så är det så att någon vill ha så är det bara att droppa en kommentar här. Så. Eller skicka ett mail till mig på pj@vrena.se så fixar vi det. Men jag börjar lite i fel ände och det är inte så man skapar tittare och visningar på YouTube. Men det har ju faktiskt varit otroligt många som har tittat. Kunde jag kanske inte tro att det skulle bli så, men det börjar ju gå upp mot 1000 visningstimmar och närmar sig 100 000 visningar och det är helt otroligt på 2 månader. Från 0 då. Man ser även så här att det kommer in, det händer grejer på Instagram och även TikTok, kanske inte kopplade där, men det händer saker hela tiden. Superroligt liksom, och folk integrerar och folk engagerar sig. Sen det inte jag var riktigt beredd på, det var ju att det negativa, det finns ju många som är negativa också och skriver konstiga kommentarer som man gärna vill in och grotta i, men jag försöker hålla mig borta från det. Det var någon här med hundarna, det var någon på TikTok i och för sig, men som hon tyckte ju absolut inte att det går att ha en malteser om Cane Corso, det funkar bara inte, så gör man inte i hundvärlden. Men jag vill bara tala om till er och till henne också att det funkar jättebra. Det går hur bra som helst och de leker och de sover ihop, de sitter i buren här bak i bilen, det är inga som helst problem. Sen för att få med det spontana ögonblicket så tänkte jag att jag skulle använda mig av sån här i framtiden. Den här kom på posten idag så den kan jag tyvärr inte använda i dagens avsnitt. Men det kommer. Riktigt häftig grej. Här kan man ju då med sig var man än är. Så det är bara att filma och så den är mickad också. Då behöver man inte tänka på det. Det ska bli kul att prova den här. Men som sagt, det blir framöver.
Djurgårdsskogarna på promenad. Sen anlitade jag ju Linus till att starta det här. Och det vart ju otroligt professionellt filmat. Och han har lärt mig mycket om redigering och så. Men det har ju varit lite så här ojämn kvalitet på avsnitten beroende på om Linus har varit med, om han har redigerat. Men jag har faktiskt redigerat nästan alla avsnitt själv. Det som har varit en stor grej, det är ju ljudet som jag har fått mycket kritik för. Och jag kan bara förklara mig med att jag har ju så mycket olika kameror och sen olika ljudkällor, så jag har inte riktigt fått till det där. Men nu har jag koll på det med decibel och hit och dit, så jag hoppas verkligen att det här avsnittet nu sitter med ljudet. Annars får ni gärna tala om det. Det är svårt att få upp där musik och ljud. Och sen finns det, fick jag höra av en polare som heter Jack, att det finns en liten funktion på YouTube där man kan trycka jämna ut ljud. Så är det problemet löst om ni tycker det har varit obehagligt på de andra avsnitt. Ja, sen hur långt man kan komma. Typ 1 miljon prenumeranter. Nej, det tror jag såklart inte. Men det är roligt att det är 5000 nu ungefär. Kan man komma upp till 10 så är det häftigt. Men sen gäller det ju att vara intressant såklart. Och jag tittade på morse på Anjos avsnitt där när han intervjuade folklistan. Det var ju riktigt informativt och bra. Men det är klart, det här att få gäster till en kanal, då krävs det att man har lite snurr och mera prenumeranter. Men jag jobbar på, för jag lovar gäster och det kommer komma gäster, men vill ha lite stabilitet först. Oj, nu vart jag andfådd ute i skogen här. Ja, så en rolig kommentar till som jag måste slå hål på. Det är några stycken som har skrivit att jag har solglasögon inne. Det är fascinerande att man kan engagera sig så mycket som man kan skriva en sån kommentar. Men jag tänkte jag tar av mig dem en stund. Det är inte sol nu. Men det har faktiskt att göra med de är slipade. Spindelnät. De är slipade, mina solglasögon. Så har jag dem på mig och åker hemifrån. Kan jag inte bara ta av mig dem. Även om jag är inomhus. Jag får ursäkta för det. Sen bilen här, avsnitt 7, var vi och plockade ut den här BMW X5 50e som jag sitter i nu. Och den är ju otroligt skön att köra, otroligt trevlig bil. Jag är jätteimponerad och framförallt det här med nya displayen och allt BMW har fått till. Och just nu ligger den på under 0,4 då. Och då har jag väl åkt 100 mil ungefär. Så det är ju helt otroligt. Alltså 0,4 liter per mil gör det här hybriden. Om ni gillar det här med BMW och den biten, så kommer vi under nästa vecka göra ett avsnitt om bil. Jag har beställt lite extra, lite karbon och sånt som jag ska sätta på. Så det blir ett avsnitt bara inriktat på just bilen som vi kommer släppa under nästa vecka. Ja, hoppas ni gillar den här lilla diskussionen, eller vad man säger, eller diskussionen, monologen var det ju. Superkul att ni hänger med, jag är jättetacksam alla er som likar och tittar och skriver, och fortsätt med det. Och droppa gärna en kommentar, gilla här nere. Och nu blir det, nästa vecka kommer jag göra 2 avsnitt, ett om BMWn då, som jag pratade om. Och sen ska även jag och min vän Lars Vinken Eriksson åka och göra ett fystest i Linköping.
Där man testar allting då. I mitt fall då att jag ska springa maraton. Men så får man reda på alla sina värden och kan putta in det i klockan här. Och sen så kan man då göra ett upplägg för New York Marathon till exempel. Så det ska bli superkul och då får ni hänga med och titta hur det här fungerar. Som sagt, prenumerera, likea, kommentera. Tack så jättemycket för att ni är med. Jag är supertacksam. Ha en trevlig helg alla. Tack och hej.